Hej och välkommen på andakt den här onsdagskvällen, sista mars. Jonas Bergsten heter jag och den här veckan har vi ju andakt varje kväll. Igår så pratade Mogens om från Johannes 13 och den här måltiden. Och just det här ordet, det blev kväll och det blev mörkt. Och det finns ju... Nu sitter jag en bild här ifrån Jerusalem och det här var några år sedan och så här ser det inte riktigt ut nu när folk inte är ute. Men i den här måltiden så är det intressant att det finns ett samtal. Det finns frågor som ställs och jag tycker det är så uppmuntrande så att lärjungarna, även efter att ha varit nästan 3 år med Jesus, så säger Petrus, vart går du? Vart är du på väg? Och Jesus svarar med att var inte oroliga. Sen kommer Thomas och frågar, men vi liksom har inte riktigt förstått svaret ändå, utan men om vägen. Och då säger Jesus, jag är vägen, jag är sanningen och jag är livet. Och Filippus han fortsätter att fråga, men vi önskar att få se Fadern. Och Jesus säger, ni har sett mig. Då har ni också sett Fadern. Och Jakob, eller alltså han som heter Judas, som sen tar namnet Jakob. Hur ska vi se om inte världen ser? Och Jesus bara pratar om att ni har Guds ord. Och han pratar om hjälparen som ska komma. Och den friden som Jesus ger. Och den här påskveckan, så om vi bara ska ta en sammanfattning så... har vi, det står att 6 dagar innan påskhögtiden så kommer Jesus till Betania. 6 dagar före högtiden står det Johannes 12. Sen har vi, troligtvis är det här fredagen, sen har vi sabbaten som är på fredag kväll fram till på lördag. Och sen på söndag så rider Jesus in i Jerusalem på åsnan och det som är palmsöndagen som vi har. Sen har vi, det står nästa dag, står det, Markus skriver det. Och troligtvis är det på måndagen och då har vi att faktiskt templet rensas. Och Jesus går in och det är tänkt att få vara ett bönens hus. Det jag predikar lite om i söndag som att få, och vi vet att också att vårt tempel, vi är den helige andes tempel. Och ibland så behöver det faktiskt få rensas ut sånt som inte ska vara där. Och den här veckan så... judarna man tar och rensar ut allt bröd som har gäst i, så alla produkter som har gäst i, och i lördags så har man en eld utanför, man eldar upp det sista av brödet och barnen får vara med i det här och det blir verkligen en liksom någonting man gör och engagerar hela familjen, men en väldigt bild på att det ska inte finnas något syrat, något som står för falskhet och sånt som är fel, utan det är en vecka där man äter egentligen bara knäckebröd, man äter osyrat bröd. Och sen så har vi ju själva tisdagen som är en väldigt lång dag då Jesus är i templet och undervisar. Och man ställer fråga efter på fråga, försöka hitta någonting som Jesus kan försäga sig något fel, men man hittar ingenting på honom. Och så har vi de här parallellerna att samtidigt som Jesus rider in i Jerusalem så tar man också in de här lammen, ettårslammen som ska slaktas sen under påsken. Och de här lammen ska vara felfria. Så under tiden, samtidigt som man tog in fåren, de här lammen in till Jerusalem, red Jesus in. Samtidigt som man tittar att de här lammen är felfria, så ställer man frågor på Jesus och hittar ingenting på honom. Han är det felfria, syndfria lammet. Och sen har vi där vi är idag. Och det kan vara antingen på kvällen eller på förmiddagen som det är måltid i Betania. Och sen har vi påskmåltiden och så har vi Jesu korsfästelse. Och sen 3 dagar senare då han uppstår. Och det finns några fina kopplingar till de här judiska högtiderna. Just år 30, som jag faktiskt tror är det året som Jesus dör. Då är verkligen
Då är det tredje dagen i den här i en högtid som är på söndagen. Så det sammanfaller perfekt i den här typologin också. Och det är intressant att nu är det 2021 och 2030 så kan det vara precis på året 2000 år sedan Jesus dog och uppstod i Jerusalem. Och det finns lite olika förslag, antingen år 30 eller år 33. Det är de två årtalen som judiska kalendern matchar in i de här händelserna. Och vi pratar lite om, Mogens pratar om kväll. Men det fantastiska faktiskt med en kväll är att de judiska dagarna, de börjar på kvällen. Vi börjar ju dagen på morgonen när det är ljust och sen blir det mörkare och det slutar ikväll. Men de judiska dagarna, de börjar på kvällen. När det är som mörkast, när det blir mörkt, sen blir det ljusare. Och det är någonting som faktiskt ger hopp. Att när det är som mörkast så faktiskt börjar en ny dag. Och vi går mot en morgon och en strålande dag. Inför den här andakten funderar jag lite på vad skulle du göra om du visste att det nästa dag kommer du att dö? Hur skulle din dag se ut om du visste att det här var din sista dag? Det här visste ju Jesus. Men han är i Betania och har en måltid med sina vänner. Vi har Marta, Maria och Lazarus. Och det är intressant att i den här måltiden det står i Lukas 14 och 3. Och då är också, de är gäst hos i Simon, den spetälskes hus. Och om vi tar en bild här så har vi ju byn Betania ligger här och vi vet Betfage som ligger en bit upp här. Där blir den. Och sen har vi Jerusalem där upp. Och det här i Betfage där man hämtar åsnan Jesus rider in på palmsöndagen. Men nu är de här i Betania. Och troligtvis är det också en koloni där det finns sådana som är spetälska och sådana som bor i Betania, sådana som tar hand om sina släktingar, sådana som har varit spetälska. Men vi vet att Simon, den spetälske, har troligtvis blivit helad av Jesus. Och där under den här måltiden så är det en kvinna som bryter den alabasterflaskan. En årslön slösar hon på Jesus. Och lärjungarna säger, men varför gör du det här? Det här kunde pengarna kunna användas till något bättre. Och läser vi noggrant så ser vi att det faktiskt är Judas är den som liksom har för det här samtalet och för de här anklagelserna mot den här kvinnan. Och Markus han har en kontrast här. Kvinnan ger en årslön som det här är värt. Som hon slösar på Jesus. Och hon har förstått att det här är sista kvällen. Hon smörjer honom inför begravningen. Lärjungarna har liksom inte riktigt ens hajat det här. Och till och med börjat anklaga den här kvinnan. Och vad har de med? Vad hon vill göra med sina pengar? Om hon vill få slösa dem på Jesus. Vad har de med det egentligen att göra? Men vi läser också att det är anledningen att Judas blev arg. För han brukar ta av pengarna. Så här försvann en bit av de pengarna som han tyckte han kunde använda till sina ändamål. Sen kommer kontrasten. Judas Iskariot säljer Jesus för 30 silvermynt. Och det motsvarar ungefär 3 månadslöner. Så här så ger kvinnan kvällen innan, eller dagen innan om det är en måltid, en årsinkomst. Judas säljer Jesus för bara några månadslöner. Vi är i den här liksom veckan just nu. Och man bad ju ofta bönet tillsammans. Så tänk om i den här måltiden i Betania. Tänk om Jesus bad den här bönen som han lärde sina lärjungar att be. Och vi ska ta och be den tillsammans nu. Och tänk dig in att du får vara med den här, en av de här måltiderna på slutet. Och jag tänkte på det också. Att Jesus väljer att vara tillsammans med sina lärjungar, med sina vänner. Det är vad han väljer de här sista dyrbara timmarna, dagarna av sitt liv.
Och tänk vad Jesus värdesätter den gemenskapen. Och tänk att vi i den här påsken kanske får ta extra mycket värdesätta vår familj, våra vänner, vår församling. Så ring gärna någon och bara prata, få vara med, få värdesätta den här gemenskapen med vänner som vi har. Vi ber den här bönen tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. I morgon så kommer vi ha en Getsemane stund och Rune Valmer och Mogens finns med och leder oss i den. Och var gärna med och fira nattvard. Vi kommer göra så att har du lite saft hemma eller druvjuice och lite bröd, så kommer du kunna få vara med och fira nattvard tillsammans i ditt hem. Och nu är det lite annorlunda, vi är inte i kyrkan och firar nattvard, men var egentligen var den första nattvarden? Jo, det var ju i hemmen. Det var tillsammans med familj, med lärjungarna som Jesus var. Så ta gärna med dig om du har någon som bor med dig, eller om du någon som du kanske brukar umgås med, att kunna vara med och fira nattvard tillsammans via nätet så här imorgon klockan 18. Så jag vill gärna uppmana dig att vara med tillsammans, så får vi göra det. Och sen på fredag finns det flera olika långfredagsgudstjänster. Och så möts vi på söndag på en uppståndelsegudstjänst som vi sänder live ifrån Sundstabyn. Och Anna och Peter Jonehög är med, jag och Liselott och några fler. Och det är ett drama som barnen har med gjort och barnkören finns med. Vi har klipp på det som vi sänder där. Och Mogens är med och predikar. Så var med tillsammans på påskdagen också. Till sist vill jag bara få skicka med Herrens välsignelse till dig. Jag ber att Herren ska få välsigna och få bevara dig. Jag ber att Herren ska få låta sitt ansikte lysa över dig och komma och vara dig nådig. Och vi ber att Herren ska vända sitt ansikte till dig och han ska få ge dig av sin underbara frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gott att du var med den här kvällen. Läs gärna de här ställena. Det jag läste från ikväll var från Markus 14. Så syns vi imorgon kväll igen. Var välsignad.